Och med det så går vi raskt in på kvällens första ämne som är USAs ekonomi. Ekonomin under Trump. Anser ni att Trump har fört en bra ekonomisk politik eller inte? Vad säger de? Jag skulle säga så här, att Donald Trump har fört en ekonomisk politik som har gått ut på att han har fått väljarna att tro att Kina, Mexiko och de här länderna, de har stulit våra jobb. Det är en väldigt stereotypisk bild, måste jag säga. Faktum är att om vi ser på USAs industrisektor, USAs fabriker, så har 85% av de jobb som har gått förlorade där sedan 70-talet, de har gått förlorade inte till frihandel, inte till Kina, inte något annat land, utan till robotar. Helt enkelt för att datorer, robotar är konstgjord intelligens klarar av att göra saker som det krävs mänskliga arbetare till för. USA producerar inte mindre idag än man gjorde förr, totalt sett, om man tittar bara på output, strikt sett. Men man behöver betydligt färre arbetare för det här. Vi kan även se i industrisektorn att anledningen till att kolsektorn har gått under, det beror dels på att det krävs färre arbetare där, det är maskiner återigen. Det beror på att alternativa energikällor blir mer och mer effektiva, och det beror på att det finns inte så mycket kol kvar. Trump säljer en falsk dröm, en dröm om 60-talet, en dröm om en efterkrigstid där man kunde försörja en familj på en lön och inte bara ha gått ut gymnasiet om ens det. Men det kommer aldrig tillbaka. Och det Trump har gjort är att han har förstört USAs internationella relationer i tron att man på något sätt kunna få tillbaka den tiden, eller åtminstone vill han få väljarna att tro att man kan få tillbaka den här tiden. Det är inte frihandel. Frihandel har gynnat USA. Frihandel har gjort allting billigare. Frihandel har framför allt så har det gynnat de absolut fattiga som är de som köper de mest importerade varorna. Och Trumps tullkrig som han ställer till med nu, hans handelskrig, de drabbar framför allt de fattigaste amerikanerna som Trump lovade att han skulle stå upp för. Det tycker jag är skamligt. Ronny, vad säger du? Har Trump varit bra för USAs ekonomi? Ja, det tycker jag. Och jag håller med John om att frihandel är bra och någonting som gynnar världen på lång sikt. Jag menar, medelklass växer ut ur fattiga så blir det en stark och stabil medelklass. Och Trump har, trots sin America First-politik, där han då menar att USA ska stå först, så har han ändå lyckats få igenom många stora frihandelsavtal med Sydkorea, nu senast med Kanada igår och även med Mexiko, trots att hans retorik under kampanjen var väldigt tuff mot just Mexiko. Men hans tuffhet har gjort att man har fått fram frihandelsavtal som inte bara är frihandel utan också rättvisa. För frihandelsavtalen tidigare, i synnerhet det med Mexiko och Kanada, det är någonting som många vanliga amerikaner, men även då Trump har ansett har varit orättvist mot USA. Under det här nya frihandelsavtalet, USMCA heter det va, så har vi ett rättvist handelsavtal där det blir liksom balans. Och det gynnar USA och på sikt också, John sa att han nämnde Kina lite grann där, att Trump gnäller på Kina. Den kritiken är befogad. Kina har manipulerat valutan och de har i mångt och mycket försökt blåsa USA. Genom det här nya frihandelsavtalet med Mexiko och Kanada, då får USA en stark egen frihandelszon som gör att man blir ännu större konkurrent mot just Kina, och Kina kan inte köra över USA på något sätt. Ja, vad säger du John? Är det skillnad på retorik och verklighet? Ska vi titta mer på vad han åstadkommer? Jag vill bara säga angående de här frihandelsavtalen att de ekonomer som har granskat dem säger att de är likadana som de frihandelsavtal som redan fanns, alltså NAFTA. Det är bara det att Trump har döpt om dem för att han lovade att han skulle riva upp NAFTA, så nu gör vi ett avtal som är likadant som NAFTA, men vi kallar det något annat än NAFTA. Och så de här frihandelsavtalen, tyckte man att NAFTA var bra så tycker man väl att de här avtalen var bra också. Och jag tycker att NAFTA var ett bra avtal. Så, alltså det nordamerikanska frihandelsavtalet. Så det här är alltså semantics, kort sagt. Det är rena formaliteter. Trump har inte stärkt USAs position. Och när Trump säger att USA blir beskattad, amerikanska varor beskattas så jättehårt i andra länder, då räknar han med momsen. För Trump förstår inte vad moms är. Han säger till exempel att Sverige beskattar våra varor med 25%. Ja, vi beskattar ju alla varor med 25%, för helvete. Det är liksom, han förstår inte konceptet nationell moms. Så faktum är att skillnaden mellan Trumps hur mycket USA tar ut i tull och hur mycket de betalar i tull är ungefär 0,8% internationellt sett när man justerar för alla undantag och allting, alltså när man går på exakt mycket genomsnitt. Det är inte så stor skillnad, och det är framför allt de fattiga länderna där USA har orättvisa handelsavtal för att man vill hjälpa de fattiga länderna att utvecklas. Man vill få marknadsekonomin att fungera i Latinamerika så att de inte faller in i kommunism och in i andra revolutionära rörelser. Det tycker jag är något positivt rent att USA kan kosta på sig. Det är klart att om USA skulle förhandla fullt ut, de kan krossa ett land som Guatemala i handelsförhandlingar. Det är klart att de kan. Men är det verkligen en sån supermakt vi vill att USA ska vara som bara kör över andra för att de kan? Om det John säger tvistar om det här, det måste du säga med. Men, Ja,
Då går vi vidare till andra området för kvällen som är invandring. De flesta vet ju att Trump är skeptisk mot invandring. Men är hans strategi för att minska invandringen sund? Ronny, vad säger du? Ja, jag tycker det. Alltså, Trump är ju invandringskritisk på väldigt många områden och på väldigt många olika sätt. Och det senaste jag läste var att han ville att invandrare som kommer till USA, för att få stanna så måste de kunna försörja sig själva. Och det här är ju helt motsatt policy mot vad vi har i Sverige. Historiskt har USA haft en invandringspolicy som bygger på att de som kommer hit de måste kunna försörja sig själva. Det första beslutet om det fattades 1882, 1952 tror jag, så fattade man ett nytt beslut som sa att de som vill komma till USA, etablera sig här och jobba här, eller leva här, de måste kunna jobba, de måste kunna försörja sig själva så att de inte blir en belastning för det övriga samhället. Den här politiken upprätthölls i princip ända in på 90-talet. Sen började det sakta förändras lite grann. Och idag så enligt statistik som jag läste i morse så lever ungefär hälften av alla amerikanska invandrare på någon form av statligt bidrag. Och det kan jämföras med den hela amerikanska befolkningen där samma motsvarighet är 30%. Så att invandrarna ökar onekligen belastning på det välfärdssystem som finns. Det är inte lika stort i USA som i Sverige, men det finns ändå ett. Till exempel Medicaid, stöd för mediciner för äldre. Och man räknar med att år 2030 ungefär så kommer 7,5 miljoner invandrare att bli helt beroende av Medicaid. Och det kommer att belasta ett system som redan är väldigt belastat. Så det är en punkt. Sen finns det många andra saker att säga också. Till exempel så hans syn på islam. Jag anser att vi har för stor muslimsk invandring i västvärlden. Islam på sikt kommer att påverka hur vi lever, våra värderingar och våra samhällen helt enkelt. Och Trump har satt ner foten där. Lite klubbigt kanske, men han har ändå gjort en markering som till exempel Hillary Clinton eller Margot Wallström eller någon annan liberal politiker aldrig skulle göra. Han har inte gjort perfekt, men han har ändå gjort en markering och det tycker jag behövs. Vad säger du, John? Jag ska säga att det råder ignorerar elefanten i rummet här och det är den nuvarande icke-existerande muren som Trump lovade mot Mexiko. Och det var det som var för alla republikaner vill ju ha en striktare invandringspolitik, men det var bara Trump som pratade om att han skulle bygga en mur och låta Mexiko betala för den. Jag kan säga så här, Trump gav två motiveringar. Det ena var illegal invandring i sig själv och det andra var att det kommer droger in över gränsen. Faktum är att 95% av alla droger som kommer in i USA från Latinamerika kommer via kusten. Alltså via jollrar, via mindre och ibland större containerfartyg och så vidare. Det sker en otrolig smuggling där. Och Trump har skurit ner på kustbevakningen vars jobb det är att stoppa de här drogsmugglingen. Sen ska jag också säga att de flesta illegala invandrare som kommer in till USA från Mexiko och resten av Latinamerika, de kommer in som legala invandrare på turistvisum och sen så stannar man bara kvar. De kommer alltså in via flygplan. Och jag kan säga att murar har inte funkat så jättebra sen flygplan uppfanns i största allmänhet. Sen är det också det att det Trump har gjort, det är att han har förstört den politiska situationen i Mexiko. Så att i Mexiko under de senaste årtiondena så har man blivit gradvis mer positiv till USA. Man har blivit gradvis mer villiga att arbeta med USA för att stoppa den illegala invandringen och för att krossa kartellerna som forslar in droger i USA. Man hade till och med, under George Bush så satte man till och med in militären liksom i samarbete med USA där. Nu i Mexiko så har situationen blivit helt förgiftad så att om du säger ett positivt ord om USA då är det politiskt självmord. Så att även trots att Mexiko skulle tjäna på att den illegala invandringen upphörde så kan man inte längre säga det för att då blir man utmanad som Trump-anhängare. Så Trump har helt förstört relationen mellan USA och Mexiko. Jag tycker det är väldigt tragiskt. Vad säger du Ronny? Var det en bra idé? Ja, alltså det här det John säger, alltså, det är ju inget snack om att det finns en oerhörd miljontals illegala invandrare på just de här gränsdelstaterna, Arizona, Mexiko, New Mexico och så vidare mot Texas, mot gränsen mot Mexiko. Det finns ett stort skuggsamhälle i USA av illegala invandrare från Mexiko och de kom inte med flyg utan de gick över Rio Grande. Så att det här är ett problem som har vunnits i 40 år i USA ungefär, så det här är inget problem alls. Trump är inte den första som försöker sätta ner foten i den här frågan utan republikanerna har egentligen i 30 års tid försökt stärka gränsbevakningen. Och det här med mur, det är en stark symbolik. Det viktiga är att gränsen blir säkrad och där står ju Trump på rätt sida. Men sen, det har ju inte hänt något praktiskt än, så är det ju. Men han står ändå på rätt sida av det här tycker jag. Vad säger du Jan? Är det ibland viktigt med en stark symbolik? Jag vill säga så här, om det bara hade varit en stark symbolik så hade jag väl kunnat hålla med om att det hade varit viktigt. Men Trump han gjorde väldigt tydligt att muren var inte bara en stark symbolik. Han har även kämpat i budgetförhandlingarna för att få anslag till den här muren. Det är inte symbolik, han menar verkligen en mur.
Sen vill jag bara påpeka att under Obamas tid så slog USA rekord i antalet utvisningar. Invandringen från Mexiko gick in till negativt, alltså när man tog antal som invandring jämfört med antal som utvisades. Den illegala invandringen har aldrig varit så låg. Det här är ett problem som redan var på väg att lösas. Och det bästa som USA kan hoppas på om man vill minska den illegala invandringen från Mexiko, det är att det går bra för Mexiko. Det är att löner går upp i Mexiko, det är att det går bra tillväxt i Mexiko. Det är därför man har haft generösa handelsavtal med Mexiko. För att man vill att det ska gå bra för Mexiko, så att folk ska känna att det är värt att stanna kvar här och möjligheten finns i mitt eget land. Jag behöver inte gå över gränsen. Men det är en långsiktig lösning. Kortsiktigt så går det inte så snabbt, utan man måste göra något här och nu akut. Det är så republikanerna har känt i 30 år ungefär. Jag skulle säga att problemet är bara det att en mur är inte en akut lösning. För att kunna bygga en mur så måste man beslagta man måste beslagta mark från över 10 000 landägare som äger marken längs Mexiko-USA-gränsen. Och alla de här personerna kommer gå till domstol för att stämma USA för att få ersättning för det här. Det här kommer att ta 10-tals år redan ut. Vi har fortfarande stämningar som går upp på högsta domstolen nu över det stängsel som George Bush byggde 2006. Det här är inte alls en akut lösning. Det här kommer att ta evigheter. Det är inte så enkelt som att bara hälla cement på gränsen. Nej, i praktiken är det inte så enkelt, men det beror på hela tiden att demokrat. Okay. Ja, jag tycker vi kan ju se om det blir några frågor från publiken sen efter om det här. Men vi kan släppa in en fråga nu kanske. Vad säger du? Ja, jag hade en fråga. Jag hörde att Trump ville förbjuda green card lottery. Ja. Är det bra eller dåligt för USA? Bara en minut var det där. Vem vill börja? Jag kan inte så mycket om det. Men det var nog lite av det jag var inne på nyss. Alltså att även green card alltså, ska knytas till att du har ett riktigt jobb. Och green card gör det lite grann. Men jag kan inte detaljerna där, så att jag kan inte besvara det. Jag tycker att det är dåligt. För green card kräver ändå att du har ett arbete. Det kräver ändå, det är för skilled workers, om man säger så. Och det är alla fans som kommer in i USA. Jag menar, USA är ändå ett land som bygger på invandring på ett sätt som Sverige inte gör. Och så USA bygger inte på en nationell kultur på samma sätt som Sverige gör. Så USA har en helt annan tolerans. Där måste man också säga. Får jag lägga till en sak där? Ja. Jag håller med om att USA bygger på invandring, men det bygger på sansad och rationell invandring där man väljer vilka som ska få komma in och man väljer det väldigt noggrant. Det bygger inte på massinvandring av människor som man inte kan någonting om. Ordningen är så att Ronny öppnar och John stänger, så att oavsett hur länge ni håller på så kommer jag låta John på slutordet i det här segmentet. John, Jag vill påpeka angående massinvandring. Jag förstår att många sverigedemokrater känner att Trump vill sänka invandringen, vi vill sänka invandringen, det här är bra. USA tar emot ungefär 100 000 flyktingar per år. Nu ska vi säga att de har 33 gånger vår befolkning, så det är ungefär som Sverige tog emot 3 000 flyktingar per år. Tycker ni att det är massinvandring? Men när Trump vill nu sänka det här till 30 000. Och det här trots att USA har ett särskilt ansvar för flyktingar, för det är de som har startat de flesta av de här krigen, ändå som de flyr ifrån. Så jag menar, nej, USA har ingen massinvandring. Det går inte att översätta Sveriges situation till USA på det viset. De har inte, det är inte miljontals muslimer som väljer in varje år. Det är inte det. Och vi ska också säga att USA, jag menar, vi Sverigedemokrater brukar säga att man ska hjälpa där och hjälpa där istället för att hjälpa här. Men Trump får också ner på biståndet. Han får ner på bidrag till FNs flyktingorgan. Så jag menar, om vår filosofi är att vi ska hjälpa smartare, så Trumps filosofi, fuck you, I got mine, om man säger så. Och med det så går vi vidare till avsnitt 3, internationella relationer. Trump gjorde sig sen för att prata om America First. Har detta varit bra eller dåligt för internationella relationer? John, vad säger du? Jag tycker överlag att att prata om America First, det kanske inte skadar i sig självt. Men Trump har varit dålig för USAs internationella relationer. Alla USAs republikanska presidenter har gjort sig kända för att man står upp väldigt hårt mot USAs fiender. Och det är bra. Det som Trump gjort sig känd för, det är mest att han också går hårt mot USAs vänner. Dels genom handelskriget som vi nämnde tidigare, dels genom att han har varit väldigt svajig kring huruvida man skulle ingripa om ett NATO-land blev attackerade.
Man har sagt att ja, men NATO kanske inte är en så jättebra idé ändå. Vi kanske inte borde ha sanktioner mot Ryssland. Han har för övrigt vägrat att kritisera Ryssland. Det är en annan grej som vi kommer komma in på nästa ämne. Men det är också lite, han har varit väldigt mycket skakigare. Och han har också han förstår inte riktigt konsekvenserna av när man ger fienden propagandamöjligheter. Som det här med Kim Jong-Un. Jag förstår Trumps strategi här att men vi smittrar Kim Jong-Un och säger att han är världens bästa och så ger vi honom ett möte i Vita huset och allt det här och så blir han snäll mot oss. Jag förstår strategin. Men det man gör här är att man ger Nordkorea propaganda de kan använda i 30 år framöver. Det funkar inte riktigt så enkelt som Trump har tänkt här. Sen har Trump också förstört internationella relationer genom att han under valkampanjen, det här är de flesta glömt bort, men han sa att USA borde ha tagit Iraks olja. Det sa han under valkampanjen. Och det här är väldigt allvarligt för att det här är något som islamistiskt sprids propaganda. De säger att USA är dekadent, USA är liksom västvärlden är svag och USA är inte här för att befria oss, de vill bara ha vår olja. Trump är personifieringen av dekadens, han försvagar västvärlden genom inre konflikter och han säger att vi borde ta deras olja. Liksom, vi må glömma det här med islamisterna, ISIS, de kommer använda det här rekryteringsklipp i 30 år, jag lovar. Så han har försvagat USAs ställning i världen och han har gjort att globalistiska krafter kan ta över ledartröjan på ett helt annat sätt. Vad säger du då? Har Trump varit bra eller dåligt för internationella relationer? Jättebra. Och vad Trump har gjort som skiljer honom från Obama och från liberala presidenter är att Trump har stått upp för det som har varit USAs historiska vänner, Israel i synnerhet. Där USA har ju ett historiskt jättelångt band till Israel och Donald Trump beslöt att flytta USAs ambassad från Tel Aviv till Jerusalem för att markera att USA står upp för Israel, det är en sak. Östeuropa är en annan naturlig allians för USA som stod upp för Östeuropa efter murens fall och mot kommunismen. Där så diskuterar Polen nu om att starta ett nytt militärfort som ska heta Fort Trump, bara för att hedra Trump. Han höll ju ett jättestarkt tal i Polen för några år sedan när han förklarade att vi kommer att stödja er och stödja NATO-insatsen för att stå upp för er mot Ryssland till exempel. Så Trump står upp för USAs historiskt allierade på ett sätt som liberala politiker inte gör, utan de vill hellre fjäska för andra politiker. Iranavtalet är ett bra exempel där Trump också rivit upp ett väldigt dåligt avtal där man på något sätt, Obama-administrationen då, den liberala presidenten försökte fjäska för Iran. Och så Trump har en hård ton mot USAs fiender och han står upp för USAs vänner och det tycker jag är bra. Gällande Nordkorea, om jag hinner bara lite kort här, så det är ett exempel på ett land som inte är som Iran. Alltså, Kim Jong-Un är en person som det går att fjäska för. Det går inte att fjäska för mullorna i Iran till exempel, eller för ISIS, det funkar liksom inte. Men Kim Jong-Un, det är en person som är materialistisk, han gillar bilar, brudar och pengar liksom. Då går det att fjäska, speciellt om man är affärsman som Trump. Så att America First har funkat jättebra, och inte bara för USA utan även för USAs vänner, tycker jag. Vad säger du, John? Jag kan väl säga så här att Nordkorea har ju hållit fast sin position, vilket är att om vi ska ge upp våra kärnvapen måste USA ta bort sina militärbaser med Sydkorea och lämna Sydkorea försvarslöst i princip. Så jag vet inte hur mycket det har gett så här långt. Men däremot kan vi säga att det här är en otroligt stor chansning från Trump. För att om man fjäskar för någon och det inte går, ja, som sagt, då har man propagandaklipp för de kommande 30 åren. Så sen det här med att han står upp för USAs vänner. Har du noterat vilka Trump har bråkat med på sistone? Han har bråkat med Storbritannien som man har haft en allians med sedan 1700-talet, ända sedan kriget tog slut i princip. Bråkat med Kanada som man har haft fred med sedan 1815. Man har bråkat med Tyskland som man har haft fred med sedan 1945. Det är liksom, jag vet inte riktigt vilka gamla allierade det är. Det var väldigt selektiv definition av den termen, måste jag ju säga. För att, jo, det är bra att han står upp för Israel. Jag står också upp för Israel. Och det är bra att det han gjorde i Polen. Men han har varit väldigt, väldigt svag mot Ryssland. Och han har verkligen blivit dragande, kicking and screaming till att göra i alla fall någonting alls för Ukraina till exempel. Så nej, jag håller inte med om din definition. Ja, precis. Storbritannien leds av Theresa May som kallar sig konservativ, men hon är inte konservativ och det är det som är Trumps problem med henne. Hon har problem med Trump för hon gillar inte Trumps retorik och Trump är en person som till personlighet ger svar på tal och det är hans otal med Theresa May. Kanada leds av Justin Trudeau, världens främsta liberal efter, jag har precis bott i Kanada, efter Emmanuel Macron eller de på samma nivå. Så jag menar, naturligtvis går Trump inte ihop med dem, men han har inte emot Kanada som nation och inte Storbritannien heller. Jag menar, Trump står upp för den här historiska alliansen mellan Storbritannien och USA. Så att det är ledarna i de här länderna, det är det som är liksom problemet med Trump och snarare att det är de som har problem med Trump och det är det som Trump reagerar mot. Du nämnde något annat land också som jag glömde. Men vad sa du? Tyskland, precis. Jag menar, där har vi Angela Merkel och Trump har kritiserat hennes massimigrationspolicy till exempel. Så att det beror på ledaren i landet och inte på landet.
Jag skulle vilja fråga John, skulle du säga ändå att Trump var bättre för internationella relationer än vad Obama var? Det är väldigt svårt att säga, för att jag spenderade 8 år med att kritisera Obama. Ska jag säga. Jag var absolut inget fan av Obama. Men samtidigt så tror jag att Trump är definitivt inte bättre. Han må vara lika dålig, det kan jag väl säga. Men han är inte bättre än Obama när man tar en helhetsbild, när man ser till att man kan säga så här: Obama skämde ut vänster, men Trump skämde ut oss. Och det är ett återkommande tema. Och det är också en av anledningarna till att jag hade tyckt att det var bättre om Hillary hade vunnit. Bara för att, hon är en katastrof, men hon är en katastrof för våra motståndare, om man säger så. Medan Trump stämplar konservatismen och ger oss en legacy som vi måste bearbeta i 10-tals år. Ungefär som Nixon gjorde på sin tid. Och med det så går vi vidare till nästa område som är Mueller-utredningen. Alltså den här utredningen om huruvida Trump hade någon typ av samröre med Ryssland i presidentvalet. Så frågan är där, samarbetade Trump med Ryssland? Och var det i så fall olagligt, eller hela utredningen en häxjakt? Vad säger du, Ronny? Mitt korta svar är ja. Allt är en häxjakt, och det finns inga bevis för att Trump personligen har samarbetat med Ryssland, utan det här är en höna av en fjäder. Det är mitt korta svar. Ja. Okej, mitt lite längre svar. Jag måste säga så här: Mueller har så här långt lyckats fälla 8 personer, alltså inte bara åtal utan fått fällande domar mot 8 personer som var högt uppsatta i Trumps kampanjstab, inklusive hans kampanjmanager och hans advokat, ska vi tillägga. Så om det här är en häxjakt, ja, man kan ju fundera på varför anställde Trump så jävla många häxor. Det är väl en relevant fråga, tycker jag, i det här. Så vi kan ju titta på några saker här angående Ryssland. Vi vet att i juni 2016 så hade Trumps son och Trumps kampanjmanager ett möte med ryska representanter där de hade utlovat att vi har vägrat publicera sin skattedeklaration som skulle visa var han har fått sina pengar ifrån. Så ja, om Trump är oskyldig, varför agerar han så skyldig? Ja, vill du kommentera det, Ronny? Beter han sig som en oskyldig person, eller? Ja, så jag skulle säga så här att det här liknar lite grann. Det fanns en utredning mot Bill Clinton, så en utredare som heter Ken Starr, som försökte på något sätt utreda vilka fuffens Bill Clinton hade för sig. Och den utredningen, den började på ett ställe och slutade någon helt annanstans. Och jag tror att den här Mueller-utredningen, det börjar med den här stora idén om att det finns okej, Trump kanske har gjort affärer med Ryssland, men finns det något som bevisar att han är en landsförrädare, att han vill sälja ut USA till Ryssland? Och där är svaret nej, det finns inte. Och då tror jag att den här utredningen riskerar att börja i en ände och hamna någon annanstans. De här personerna som du nämnde, Manafort och många andra, de är inte i första hand fast för att de har sålt nationella hemligheter till Ryssland, utan de är fast för att de är ett konstiga svar och felaktiga svar. Och det känns lite grann som att Trump under kampanjen, hans son i synnerhet, de förstod inte vad man fick och inte fick göra. Alltså att det är väldigt, man ska inte träffa folk från andra länder om man inte är folkvald. Alltså presidenten kan göra det, men president kan det inte. Och när de insåg det så började de att backtracka. Men det är inte samma sak som att de medvetet har försökt förråda landet. Och de här punkterna som folk fälls på nu, det har att göra med att de har sagt fel i utredningar och de har försökt backtracka. Men det har inte att göra med att de har förrått landet i grund och botten. Och det är den stora skiljelinjen. Ja, slutreplik, John. Nej, det är inte bara att de har sagt fel i utredningar, utan det har ju bevisat att Manafort är en rysk agent. Vi ska säga att det visste republikanerna redan 2008, för han ville jobba för McCains kampanj, men McCain sa nej just för att alla vet att han är ägd av Putin. Sen så kom Manafort och erbjöd sig jobba gratis för Trump, och Trump sa ja. Och då frågar man, för Manafort har aldrig jobbat, han är ingen idealist, han har aldrig jobbat gratis för någon. Vem betalade Manafort egentligen? Och sen är det ingen har fällts för landsförräderi. Nej, det kanske är för att utredningen måste avslutas innan någon ens kan åtalas för det. För det är bland det värsta man kan åtala någon för. Så, men däremot ska man säga att många har dömts för att de har dolt sanningen om någonting som rör Trump och Ryssland. Och det finns, vi kan också säga att Trump på republikansk konvent så försökte han få republikanerna att överge all kritik mot Ryssland. Så, och vi kan också säga att han bad Ryssland att hacka Hillarys mailserver. Eller demokraternas mailserver, och dagen efter så gjorde Ryssland det. Det är jävligt mycket rökare för att det inte ska vara en eld. Och med det så går vi vidare till det 5:e avsnittet. Hillary. Hur hade USA och den konservativa rörelsen sett ut om Hillary hade vunnit? Hade det varit bättre? John, vad säger du? Ja,
jag måste säga det. Och något motvilligt, för jag avskyr Hillary. Härligt talat. Men det som hade hänt om Trump hade förlorat, det hade varit att den konservativa rörelsen hade gå in i en fas där man måste utvärdera, okej, vad har vi gjort fel? Och istället så gick man in i en fas där vi sa, okej, men det här funkar, vi kan fortsätta sälja folk på drömmen om 60-tal som aldrig kommer tillbaka. Vi kan fortsätta sälja folk på en protektionism, vi kan fortsätta. Och det här jag menar som är Trumps eftermäle, att han förändrar republikanerna så i grunden. Sen är det också det att Trump vann genom att bli som vänster. Trump är väldigt mycket som vänster faktiskt. I det att han tycker att hans känslor går över objektiva fakta. Om jag känner att det är så här spelar ingen roll om det är vad fakta säger. Han agerar väldigt mycket som extremvänster på studentkamper. Liksom, det spelar ingen roll vad sanningen är så länge jag identifierar mig som något annat. Och Trump har liksom fört in en post-truth politik. Och det är inget nytt inom vänster. Men det är det som är så skadligt, för att vi konservativa måste vara de vuxna i rummet. Vi måste vara de som vågar vara de som står upp för att det finns objektiva fakta. Även om de objektiva fakta inte är så jätteroliga för oss att läsa. Det är det som gör oss till det bättre alternativet. Det är det som gör oss till västvärldens väktare, höll jag på att säga. Och det är inte Trump, helt enkelt. Ronny, säger du? Nej, USA och världen skulle vara mycket sämre under Hillary Clinton. Men John fastnar väldigt mycket på att Trump är en dålig person. Jag tycker att det är intressant är hans politik, och det är intressant också vilken politik Hillary Clinton skulle ha fört om hon var president. Om Hillary Clinton hade varit president så skulle USA ha gått i en mer liberal riktning. Just nu har vi 2 konservativa domare, Neil Gorsuch och Brett Kavanaugh, som håller på att bli tillsatta, vilket kommer att göra högsta domstolen konservativ för första gången i historien. Det hade inte hänt under Hillary Clinton. En av mina huvudfrågor då, vi var inne på det tidigare, islam. Jag menar, under Hillary Clinton så hade USA antagit en europeisk invandringspolitik. Det skedde inte under Trump, tack vare Trump. Så att hans politik, det är det som avgör. Och under Hillary Clinton, om man ska titta på ett större perspektiv, så skulle USA fortsatt den liberala processen som har pågått under Bill Clinton, Barack Obama och Hillary Clinton med att göra USA mer likt Västeuropa. Och vissa tycker att det är bra, men jag tycker att USA ska förbli USA, och Trump, han har gjort väldigt mycket. Alltså utan honom hade inte det skett, och med Hillary Clinton så hade USA blivit lite mer likt Frankrike. Då tar vi in en fråga från publiken. Anton, ja, nej, det var under ett tal jag såg så lovade Clinton att om hon vann så skulle hon upprätta en no-fly zone över vad heter stället? Syrien, tack. Och om Ryssland, som de gjorde hela tiden, stup i kvarten, flög över den här zonen, så skulle de svara, skulle de vara beredda att svara med kärnvapen ifall det behövdes. Och det ser jag som en självklarhet att nog fan kommer Ryssland att kränka den här no-fly-zonen. Så att är inte det en ganska stor grej att en amerikansk presidentkandidat går till val på att starta kärnvapenkrig med Ryssland? Vad säger du, John? Nej, det där är taget ur sitt sammanhang. Hon säger inte att hon skulle starta kärnvapenkrig eller ens krig. Nej, hon såg att de skulle stå bakom med kärnvapenkapacitet om så behövdes. Ja, absolut. Och det gäller för övrigt all amerikansk utrikespolitik att den backas upp av en kärnvapenarsenal, så det är inte egentligen något nytt. Men Hillary Clinton, alltså angående no-fly zone, det skulle kunna, jag tycker att Trumps hantering av Syrien har varit ganska katastrofal, om jag ska vara helt ärlig. Så jag tycker att man har haft en halvmesyr här. Man har stött rebellgrupperna, men inte så mycket att man har kunnat faktiskt störta Assad. Och det gör att man nu har Assad bara häromdagen sagt att vi kommer inte ta emot hjälp att återuppbygga Syrien från USA, för vi litar inte på dem. Så nu hamnar man i någon sorts, antingen kunde man ha stött Assad och vunnit lite goodwill där, eller så kunde man ha stött rebellgrupperna fullt ut, vilket Hillary hade gjort, och faktiskt störtat Assad. Nu blev det någon sorts mellanväg här som slutade i ingenting. Men sen ska vi säga att Ryssland skulle ha kränkt en no-fly zone, det ser inte jag alls som självklart, för Ryssland backar hela tiden när USA faktiskt visar att de menar allvar. Och det är för att Rysslands militär, även om de blir starkare, så är det typ en femtedel av USAs. Så jag menar, det må vara svårt att ta över Ryssland, men Ryssland vet att det är de som skulle förlora vid en eskalerad konflikt. Så de skulle säkerligen kräva någon eftergift, men de skulle backat faktiskt. Om USA faktiskt hade stått på sig. Vad säger du då? Är Hillary något av en krigsförakt jämfört med Trump? Eller? Ja, så nu pratar du med en person som inte har något emot krigsförakt i USA. Men jämfört mot Trump, ja. Och jag menar, vi kan se om vi skiljer, jag kommer att prata lite om George W. Bush om en stund.
Och han var också en krigssök då, precis som Hillary. Men skillnaden där, det var att Hillary gjorde saker och stödde saker under Barack Obama där man inte tog något ansvar alls. Till exempel, tydligaste exemplet är Libyen, där man störtade Gaddafi utan att ta något som helst ansvar. Man bara trodde och hoppades att det här ska fungera. Och det gjorde det inte. Vi kan säga att det fungerade inte i Irak heller, men där försökte i alla fall USA att styra upp. De insåg att nu har vi störtat en regim och vi måste ändå försöka styra upp det här. Så tänkte man inte alls i Libyen. Så att om man ska gradera graderna i helvetet liksom, på dålighet så är Liberalerna sämre.